varmt välkommen till Feminvest-kontoret, Elsa. Ja, men tack. Kul Elsa, att få vara här. Ja, men så roligt att ha dig här. Elsa Bernadotte heter du, för den som inte känner till dig. Och du startade Karma. Hur startar man en sån, hur får man en sån idé? Alltså just i Karma specifika fall så började ju vi i en helt annan ända än där vi är nu. Så att när folk brukar fråga mig, men hur började det, så brukar jag enkelt säga att vi hamnade där vi är nu genom att misslyckas löpande i 8 månader och sen hitta att men det är det här vi ska göra. Mm. Vi hade då byggt en teknisk plattform som var en erbjudande plattform, kan man enkelt säga. Och såg att det fanns en stor problematik inom medie- och matsvinn och att ingen riktigt löser det. Och att den tekniska plattformen som vi hade byggt faktiskt skulle vi skulle kunna vrida om den och att faktiskt kunna använda den för att hjälpa till att lösa problemet. Mm. Så att i vårt fall så det var kringelkrokigt i början och det behöver inte alltid vara så. Mm. Men jag tror att det kan vara skönt att veta att man inte behöver ha den perfekta idén dag ett kanske, utan man kan hitta den också. Och det är väl ofta så det går, speciellt med tekniska lösningar, för att det är när man får användare ombord och kunder ombord som de hela tiden ger feedback på vad man liksom ska göra. Absolut. Men det känns som att ni också, inte bara tweakade liksom den tekniska modellen, utan ni tar ju fram nya sätt att jobba på hela tiden. Mm. När var liksom ett genomslag för er första gången? Men det skulle jag nog säga var just när vi kom på vår nuvarande modell, vilket var i sommaren 2016. Då vi insåg hur stort problemet också var, för vi var nog inte riktigt medvetna om hur stort matsvinnet var. Det var inte riktigt lika högt på... Det talades inte lika mycket om det på den tiden i Sverige i alla fall. Så vi var inte medvetna om det, så det var ena biten. Och det var liksom också en... Det kommer jag ihåg som ett stort moment. Insikten om hur stort det var och att ingen löste det. Och när vi pratade med folk i industrin, med restaurangägare och matbutiker, att alla var medvetna om problemet men hade lite gett upp på hoppet om att man kan göra något åt det. Mm. Och sen när vi då insåg att vår lösning kan ju faktiskt hjälpa dem att lösa det här på ett ganska enkelt sätt. Och där faktiskt det skapas en win-win-win i form av att både... Inte bara win-win. Nej, det finns en tredje win. Den tredje är ju viktig, för det är ju faktiskt det som är... Liksom, den tredje winen är ju... Den första winen är ju att matindustrin, alltså att restauranger kan sälja mat som de annars hade slängt. Mm. Och faktiskt kunna också tjäna pengar på något som tidigare är en förlust. Som de ändå har lagt resurser på, betalat för och lagt tid och energi på. Men sen också att du som konsument kan äta den här maten och handla det för halva priset. Så det är den andra winnen för oss privatpersoner. Och sen den tredje winnen är ju faktiskt vad det resulterar i. Vilket är att vi tar tillvara på de resurser vi har och lever mer hållbart. Mm. Så det finns tre wins, brukar vi tänka i alla fall. Ja. Och det här har ju fått, ni har ju fått enormt fin uppmärksamhet och recognition. Globalt, Obama till och med. Ja, det var väldigt, det var en stor stund för oss i teamet. Ja, det förstår jag verkligen. Och i podden så kommer nu på torsdag så får man ju höra mer ingående om hur den här affären har växt fram och era ambitioner framåt. Så det får man inte missa. Nej, får man lyssna in på. Ja, tack. Tack själva.